Vad är det för låt, Pontus? Det här är Dennis Anders gamla introlåt i Plania, Rött av Lundell. Jag gillar den att springa in till. Varför tror du att han gillar att springa in till den här låten? Mycket energi, arbetarklasslåt, mycket hårt jobb, precis som Dennis stod för under sina år i Plania. Är det så mycket basket i den låten då? Nej, sådär, men det är andra faktorer som jag tror Dennis värderade då. Han hade ju även Maja, min lilla piraya, när han sprang in en gång. Det hade han nog, hans dotter heter Maja, så det var nog en hyllning till henne, skulle jag tro. Ja, annars kan man ju tolka det som ett snedsteg i Dennis Alanders musikbasketkarriär. Det skulle man kunna tolka det som, men med referens till dottern så tycker jag att det är okej. Ja, men då det är det okej. Välj en egen låt då. Du måste ha en egen Ulf Lundell-basketlåt, så att säga. Jag ska kolla här vad vi kan hitta. Basketlåt, säger du alltså? Ja, om du har en låt som känns väldigt mycket basket för dig, liksom. Det kan ju vara Peter i Mark. Han vet att jag har skrivit ett flertal plattor bara förknippat med basket. Ja. Det tror jag i alla fall jag, då. Så gott att man gått igen kanske, med tanke på att ni är i final. Skulle det vara en bra låt? Här har vi en låt som vi kan köra för. Med tanke på finalspelet så är den här väl passad. Och den här heter då? Silver och guld. Och det är väl det vi spelar om, silver och guld. Är det bra det här? Det är bra. När jag lyssnade på den här låten? Ja, den här tidpunkten ungefär, klockan är 22. Man kan varva ner lite efter lunchen. Man har någon timme på sängen eller soffan och tänka igenom kvällens evenemang. 5 timmar kvar till match. Precis. Sen ska det ätas och duschas och försöka se oss vacker och vara nere i hallen vid 6-tiden sen. När du säger att du ska göra det vacker, vilka krämer kommer du smeta in dig med? Inte jättemycket krämer, det är väl mest duschkräm kanske när jag duschar. Det är väl den krämen som används. Ingen L'Oreal eller Dermalogica kanske? Ja, Boss Skincare tycker jag ger bäst resultat på en västkust hud som min. Kräm, vilken grupp har gjort en låt? Det är med de här hemska stockholmarna, va? Kent? Kent? De tycker inte om. Nej. Jag tycker att det var coolt att de fick hela stadion och var vitklädda. Det var det häftigaste de har gjort i sin karriär. Du gillar vitt ju. Ja, precis. Vitt bord. Kent köra en liten Limark-låt också. Vad kommer det här då? Här har vi Peter Lemark, en live-inspelning på Så gott att må gott igen. Är det så det känns nu när du har tagit dig till slutspel? Ja, efter minst så är det en bra känsla i kroppen. Ja, det här är en bra sång. Ja, fantastiskt bra. Peter Lemark, stor favorit till dig? Ja, duktig artist. Aldrig haft kunnat se honom live, men jag hoppas kunna få in en spelning inom kort. Han är dålig på att turnera, så... Han är dålig på det, ja. Det är scenskräck, så det är svårt.